Så det här är en övning om krafter. Vi kan börja med gravitationslagen. Det är ett exempel i boken. Så enligt Newton så har vi gravitationslagen som är den här F lika med G, M1, M2 genom R2. Men vi har också den här F är lika med MG. Så hur får vi då stämma? Vi jämför dem. Slå upp siffror och stoppa in. Om massan hos personen här som ska känna av gravitationslagen är 70 kilo. Ja, då måste vi först slå upp vad är jordmassan. Så slå upp vad är jordradien. Så prova antingen i Physics Handbook om du har den. Eller försök att hitta det i boken. Längd mot slutet av boken. Som jag har precis här framför mig. Så ser man att det finns en solsystemskonstant tabell. Som i min upplaga är på i appendix D på sidan 496. Och gör man det så får man R är det här. Jag tror det här var från Physics Handbook. Och massan är det här. Så det kan vara olika radier beroende på exakt hur man mäter. Man kan ta jorden inte en perfekt sfär. Men i alla fall stoppar man in siffror och så får man med det här värdet får man den här kraften från den här formeln. Och den här kraften från den här formen massa 70. Och anledningen till att de inte stämmer riktigt verkar vara exakt samma. Ja, vad tror du? Det här inkluderar bland annat rotation. Det här är det man känner av när man står på jordytan. Så det är huvudsakligen den här kraften. Men eftersom jorden roterar så man inte står precis på ja, den här personen då känner jag ganska lite rotation. Man står här på ekvatorn så känner man mer rotation. Än om man står uppe i Karlstad till exempel. Så därför så beror den här gravitationskonstanten G på var man är. Och den som används i USA som används i kursboken brukar vara 9,81. Medan i Sverige så roterar vi lite mindre och det är 9,82. Vektorer och basvektorer. Vi hade den här exemplet med två vinkelräta vektorer som är vektorsumma längden 5. Men alla, det är inte så att alla vektorer ute i världen är vinkelräta. Så vi provar en annan vinkel, till exempel 45 grader mellan tre, den som har längden 3 och den som har längden 4. Då blir det här vektorsumman. Så prova att ta skalärprodukten på de här. Så ett bra sätt att börja på är komposantuppdela. Eller komponent säger vi ofta här. Det är samma sak i det här sammanhanget. Och kan man se en trigonometri så ser man att det är 3 genom roten 2 i varje komponent. Så om vi skriver upp det tydligt så V1 är 4i. I är alltså som vanligt basvektorn med längden 1 i x-led och j är basvektorn med längden 1 i y-led. Så ser vi att V2 är lika med det här och man kan skriva dem så. Det här är alltså 3 genom roten 2 i plus 3 genom roten 2 j i vektoraddition. Så om vi nu vill ha skalärprodukten så är det V1 skalärt V2. Då är bara gånger ihop dem så då får vi 4. Så ser vi att det blir, man kan skriva på olika sätt men vi kan skriva ut det kanske tydligt så här på en gång. Och då ser vi att i gånger i är 1 medan i gånger j är 0. Så det här blir 4 gånger 3 genom roten 2. Och då ser vi att eftersom längderna är 4 och 3. Så det här är ju precis längderna. Det vill säga ingen vektorpil för det här är längder 4 och 3. Då måste det här i så fall vara kosinus av vinkeln mellan dem. Och precis som vi såg här så är det kosinus av 45 grader är precis 1 genom roten 2. Så det här var svaret. Man kan cirkla in det eller dra streck eller någonting. Då är man klar. Och här är en till exempel uppgift i boken. Man har en struktur som står på marken. Och den kraft som trycker här. Det är någon extern kraft som trycker på den här strukturen. Strukturen sitter fast i en vajer. Och det är frågan. Försök räkna ut en ekvivalent kraft som ersätter de här två krafterna P och T. Som sen skulle möjliggöra en vidare stabilitetsanalys. Men just nu är frågan bara. Räkna ut en resultant R. Som ersätter P och T och har samma effekt. Och det här är då en början på det vi kommer göra sen. Så vi ritar ut lite siffror, lite längder.
Och här är vinkeln. Är du med på att det här stämmer? Så titta lite trigonometrin här. Och försök se att det här stämmer. Men nu ska jag försöka få ut vilken vinkel den här resultanten pekar och hur lång den är. För vektor bestäms av längd och riktning. Så geometriskt, vad säger sinussatsen om längden på den här vektorn R, den här resultanten? Om du vet den här vinkeln från förra tankegången och så vet du de här längderna. Vad blir R enligt kosinussatsen? Ja, R blir 600 kvadrat plus 800 kvadrat minus 2 gånger 600 800 kosinus av mellanliggande vinkel. Och så måste man ta roten ur det, för det här var ju R kvadrat, då får man 524 newton. Men algebraiskt, om vi delar upp R i Rx och Ry, så delar upp P och T i sina X och Y-komponenter. Hur blir additionen då? Vad blir Rx och Ry för det första? Och vad blir sen längden R utifrån det? Jo, det blir så här. 800 har vi från P. Sen har vi minus 600 cosinus alfa från T. Det är alltså X-biten här av T. Medan Y-delen ser ut så här. Och det är viktigt här att y-komponenten är negativ. För den pekar neråt, så vi har valt y-axeln att peka uppåt. Det brukar man göra om man inte säger någonting annat. Och då blir längden på resultanten blir enligt Pythagoras sats i två dimensioner blir 524, och det stämmer med det här. Försök nu räkna ut vinkeln, så vi är inte klara att säga vad en vektor är förrän vi har sagt var pekar den åt för håll. Så vad är vinkeln täta? Ja, det gäller här att inte ta fel. Så vinkeln täta är så den här tangens. Det ska vara absolut belopp här. Det får inte ta minus 393. Då blir det ofta fel när man gör så här. Så vi säger att det är 48,6. Men en viktig poäng här nu är var angriper den här kraften är. Vi har räknat ut en resultant R. Bara försöka se hur ska vi lägga ihop de här. Här såg det kanske ut som att vi la ihop dem ut i luften här. Så att den här angreppspunkten skulle hamna här borta någonstans. Men det kommer bli en annan effekt på den här stela kroppen än om den hade angripit här. Så vi försöker istället ta skärningspunkten B. Och vi kommer prata om i nästa video då att vi ska flytta den här utefter sin verkningslinje. Så den korsar i skärningspunkten. Och då tar vi parallellogrammet så att resultanten är angriper i B. Och den resultanten har alltså ekvivalent effekt som de här ursprungliga krafterna.